Nästa så har vi den här då. Vi ska multiplicera också. Så har vi x multiplicerar med 2 multiplicerar med 3. Så 2 multiplicerar med 3 är ju 6. Och sen har vi x. Så 6x är det. Sen har vi 2 multiplicerar med 4. Det är ju 8. Och sen har vi x multiplicerar med x. Det är ju x upphöjt till 2. Och det nästa har vi ju. Vi har ju 1 multiplicerar med x där. 1x heter det ju 1. Multiplicerar med 3, multiplicerar med 4, det är ju 12. Och sen x multiplicerar med x, så är det x upphöjt till 2, samma som d då.